Med som de har 100 meter kvar. Till hur omvilling. Ett spår. Krappel. Ja, det är Ja, det är inte helt nödvändigt naturligtvis, men jag har alltid lite det. kommer att få hemma Tegel! Tolvato! Välkommen till Travköt, där vi pratar om. Efter 34 år, nu får familjen Anitsch återvända till Vinnarsirken. Asterix i programmet. Sören reder ut begreppet. Jättejackpot på Momarken. Englund har en fräckt drag i inledningen. Ja, varmt välkomna till podcasten Travköter. vi pratar trav. Vi pratar trav på OBI i synnerhet. Jag heter Kristoffer Jakobsson och vid min sida Sören Kurt Englund. Eller vad heter du männen? Nej, Gunnar Ringve. Gunnar Yngve heter du männen. Ja. Jag ja, vet för det. Hur mår du? Ja det är bra. Det, jag ska absolut inte klaga. Bold Eagle vann kriterium DVTS på tangerat löpningsrekord delat med Commander Crow. Vad säger de om insatsen England? Mycket bra. Så ska de se ut. Han verkar, ju, han verkar vilja springa igen. Det är väl det som har varit problemet på Vincender. Han har varit lite trött i avslutningen även om han har varit fantastiskt bra och det är egentligen bara någon enstaka häst som har kunnat slå honom. Men han har ju inte varit på det sättet som han har varit förr. En glad häst är en bra häst heter det ju och nu var han glad igen. En glad häst är en bra häst. Ja, ja, ja. Det är ju är en gammal klyscha. Ja, klischa. det är ja. fina ord. Fina och ord. och det, det gällde ju för Bold Eagle. Han ville springa och han visade sig bäst på en topptid och kördes ju tufft. Kom ut i spåren tidigt. Och bara bomba till ledningen. Nej, det, det var ett mycket bra intryck. Så att jag, jag är jättenöjd med och arrangörerna runt om nu här i Sverige som vill ha honom ska naturligtvis slicka sig om munnen när han är så fin igen. Mm, absolut. Vi ska snacka om onsdagens tävlingar. Det är ju en superjackpot vi delar ju med Solvalla. Man kan vinna hyfsligt mycket pengar. Det hör man ju rätt så ofta men hur sällan man gör det. Ja, men det är så ska det ju vara. Det ska ju vara <laughs> svårt att vinna stora pengar. Till och med riktigt omöjligt svårt. Men det är ju det som är det roliga. Alla sparas ju utav det. Ja, och innan vi går igenom loppen så ska vi presentera programpunkten Sörens spelstrategi. Man ser allt oftare Sören att det är en Asterix nere vid där hemmabanan ofta står. Alltså det är en utländsk häst som har då startat i... Det kan vara en svensk häst som är registrerad i utlandet. Du har ju massa rutin på att kolla norska lopparkiv, danska lopparkiv, eh, finska lopparkiv och sånt där. Hur ska man Holländska, tänka? Holländska, tyska också. De är jättebra de arkiven. Ja, de är överlägsna. Ja, de är hemskt bra att titta i dem. Eh, verkligen. Och, till och med italienska är ju bra. Man, kan ju gå in och få bilder på dem, rörliga bilder på dem där också. Så och det, är, nej, det, är, det svenska är hela, ju bra nu, men tyskarna ja. var ju sjukt bra på det här för typ tio år sedan när det svenska knappt fanns. Nej, de har, och det har alltid varit de har, gratis har legat bra, legat bra till. Ja, ja. Så plus på det. Men du, hur analyserar man en häst som man inte har sett, som man bara läser i programmet om, kontra en häst man har tittat mycket på? Vad är skillnaden tycker du? Mm, du menar hur man ska bedöma dem mot varandra? Ja, ja vad du, är hemligheten? Du får ju försöka hitta någon klo på den som du inte vet någonting om, så att säga. Vad är han bra på? Varför är han bra? Har han visat någonting? Har han slått någon bra häst? Har han slått någon riktigt bra häst? För ett resultat återkommer ju ofta. Har du slått den häst någon gång så kan du nästan räkna på att den kommer till den, den formen någon gång igen. Och då kan den göra samma prestation. Alltså det, man får komma till ett tak någonstans så att man vet att en häst, var har den sitt max? Och så får du jobba efter det helt enkelt. Men hur sätter man in en, häst, en utländsk häst med fina resultat som kanske har gått 17 mot en svensk häst som har gått 15? Hur tänker du kring det? Sånt? Ja då försöker jag hitta på den hästen då i utlandet om den har gått några lopp av värde. Alltså större lopp om den är matchad, framförallt om den är matchad för till exempel kriteriet och helst derbyt om det är lite äldre Då Där kan du få fram mycket information hur den har stört sig i, i kullen helt enkelt. Det, det vill jag ha fram innan jag funderar vidare på den. Hur mycket vikt lägger du på tränare och, och vem som har kört tidigare, eventuella odds och sånt? Ja, speciellt tränaren. Det är det ju väldigt ofta en utländsk häst har kommit från en amatör och gått till en bra tränare. Så man då, det måste du höja kraftigt varning för sådana hästar. Och de dyker upp då och då. Det är, det är viktigt att veta om de har bytt regi på vägen någonstans. Det, det är väldigt ofta de har gjort det när de kommer danskarna. När känner du senast efter en titt i ett utländskt lopparkiv att det här, det här är en riktig kanon? Ja, så alltså det, det här, får man ju sådana kickar ibland. Slides so Easy var ju en sån näst när han gick från Kenneth Nilsson till Fleming till exempel. Då, då pratade jag ju med Fleming tidigt och vi var ju ganska inne på att, att det är både han och jag, att det är en Sweden Cup häst alltså, Den är så bra och då hade han inte mycket pengar på sig. Mm. Och så kommer han hit till Sverige och gör sina starter och stötsar fram när den, jag ser den på banan. Det var ju en enorm spänst på hästen. Nu pratar jag alltså om Slide so Easy när den var som bäst. Det var ju för ungefär två år sedan när den var så där riktigt, riktigt himla bra. Sen har han ju haft skadeproblem under vägen. Men vi ska inte lägga mycket tid på den hästen nu för den, den är inte med i något program. Som vi ska prata om den här veckan. Nej, men då har ni lite koll på hur man går tillväga om man inte känner igen hästen. Det finns eh, bara enkelt att googla. Googla danska lopparkivet så brukar man komma fram en, till en bra förklaring Om man kommer in. Eller bara skriver respektive travland. Jag tror travråden har en länksamling också ifall ni stöter på en häst som ni inte kan nå fram i det svenska helt enkelt. Då ska vi börja gå igenom kvällens lopp. Våren närmar sig långsamt, men den kommer väl i alla fall. och Det, det känns som det blir faktiskt lite bättre och bättre kvalitet, även om man inte är helt nöjd i alla lopp idag. Sören, vi börjar med lopp ett. Det är ett nolllopp, Vad har ditt öga sagt till dig? Ja, jag tycker att nummer ett, där, Lord eh, SJ, är en ganska bra häst. Galopperar i ledningen 400 kvar i, i debuten på Jägersro senast. Det är inte säkert att han hade vunnit, för det kom en amerikanare där. Uh, Fersen... Team Wine eller sånt där tror jag han hette. Han hotade den ordentligt och då rullade Conrads häst över i galopp. Men det här är nog ingen hårdare lopp, så att, uh, den kan nog leda loppet från start till mål. Det, det, det räknar jag nästan med. Det var en hyfsad typ, även om han inte är så stor. Sen har vi ju lite intressant här på Optimus MM. Om man bara kollar uppfödarna så är det ju BiniMM-folket och Peter hade ju den här Cherfull ner i torsdag som var efter BiniMM. Så Peter mm. kanske har fastnat lite för den här hingsten. är ju första starten i Regi Untersteiner. -MM var väl den som fick stryk av Copper Beach på målfoto i Olympiatravet. 2010. Ja, om det, det var något det året, ja det stämmer nog. Så att det, det är ju en häst vi känner som tjänar många miljoner, 10 miljoner landar han på ungefär. Så att det var en mycket bra häst. Mycket, mycket trevlig. Ja. Vi vänder blad till lopp två där Sveriges bästa treåring startar. Då vänder sig folk i graven och tänker på att de är ute i margaretaloppen ikväll. För vi spelar ju in tisdagar. Jag pratar ju ändå givetvis om nummer två, Sato. Som vi på vi måste ju, vi måste ju älska den här hästen. Ja, det, det är det fel att inte göra det. Man ska gilla sitt hemma sina hemmästar och här har vi ju en häst att gilla. Satan vad bra han är väl en bra rubrik helt enkelt. Om man nu får skriva en sån rubrik. Ja, sato, Satan och Sat, Satan. Satan var bra han är. Jag, jag gillar den rubriken men den, den är nog inte lätt att få med i tidningarna för att det slår väl lite grann. Men det kan smälla lite i det här loppet. För sex hästar med men, oh, men det finns kvalitet smälla, du menar att den kan förlora självklart. Ja, kan alltså den det bä. kan bli en tuff match mot någon. Ja, ja nummer tre och fyra, är båda De är ju underbart bra. De har alltså redan avslutat tretton och en halv sista varvet och det är exceptionellt bra i mars månad för en treåring. Så att eh, både nummer tre, LeBaskiolo, och nummer fyra, Hurricane River är riktigt bra konkurrenter. Det är inte säkert att Sato är bästa hästen, men vi tror på han och det kan finnas rätt snabb utveckling i nu när han går lite tuffare lopp. Vi, vi håller tummarna för våran hemhäst. ju Vegby mot Vomb. Så kan vi säga. För ja, tre och ja. fyra hur är ju tränarna ja, Spännande precis. att se den här fantastiska hästen i alla fall. Men Jägers OS är också riktigt bra hästar. Ja, men... men vi tror på sat Satan, Sato, sat sat Satan. <laughs> Mm. V5 avdelning 2, det är ett lopp som... Ja, jag tänkte så här. Man kan väl inte göra så mycket annat än ranka den där Shaggy på ettan med tanke på hur den såg ut sist? Nej, det, jag tycker du har gjort rätt. Jag har också den uh, som tipsat där. här. Det var mycket tufft senast. Gick fram, var väl 11 och en första fem, 14 och 6 första varvet och bara fortsatte. När han hade krossat dem i Dödens sånt. Nej, den var riktigt bra. Det var ju dessutom första Magnus Dahlén han starten, nu provar han igen. Så att jag tycker den ska vara favorit. Det Har vi någonting där bakom som, som sticker ut lite för dig? Kan ju vara den där nummer sex, Robert Dyrek, som ju, som ju Rickard sa i vinnarcirkeln att den går ju med skor och nedövad fortfarande. Och det kanske går att ändra lite grann och då kör han ändå 15 sista varvet. Nu räcker väl inte det mot Cheggie på den här gången, Man säger att han är något bättre så den kan hota och en gång i tiden var ju nummer åtta här, Antachy Berlin. Riktigt, eh, riktigt lovande. Så att, eh, mm, var det den... på dinosauriernas tid? Eller? Ja, ungefär så. Ungefär så. Ja. Det, var, det var nog när de uh, försökte komma upp på land, ja det har du rätt till. Jag tog in snacket från Urberg på fem Andover Hudson senast. Mm. Där Edwin Seka hade liksom sagt att idag vinner och det här är en häst som kommer gå riktigt bra i framtiden. Jo, men det, det är en, den ska vara högt upp. Du är den tvåa i ranken Jag tycker att du ligger bra på det där. Så att det är en av dem som är bakom Shuggie Millpon. V5 avdelning 3. Återigen kanske Magnus Dahlén i förarsätet. Två Vincent As. Har tre segrar på de fem senaste starterna. Hallå! Nummer 4 Caraway här. Du måste ha miss, missat någonting. Jag har sett den. Är den så bra? Mötte pros, Prosperus och gild. High, eh, ge, vad heter han nu, här senast. Mm. Här har du ett typiskt eh, lopp som du ska värdera på var den har mött. Varför tänker man så? Därför att det, det, alltså då, då får du fram hög klass i nummer fyra Caraway. När den kommer en bra spurt mot sådana bra hästar, då går den ner i klass nu. Och kommer ganska säkert. Den slåss på mållinjen i alla fall. Men kan man säga att det är en högklassig häst när den vunnit 1 på 12? Den har bytt regi och är nu sedan några, några månader tillbaka och så är det i orden Så den är i kraftig utveckling. Jag visar dig här. Eh, så i, i utveckling. Så jag menar allt tyder på att den kommer att gå ett mycket, mycket bra lopp. Jag tycker att den är given tipsetta i det här loppet. Då kan det vara en fräck på V5. Självklart, självklart. Den, jag ligger mycket högt i mitt snack där. Jag tycker att det är dagens bästa spel på det viset. Att den kan, du kanske har förvillat dem så pass så att <laughs> de inte tänker riktigt på den. För att, eh, det tror jag inte jag har hört. Nej, nej, nej. Det, jag tror det är många som eh, följer den senast. Jag kan ju berätta vad den gjorde senast. Lite trög start, hamnade rätt så långt bak. Kommer börja på att jaga ikapp de här fina hästarna, Prosperus och Vikens High Yield någon gång på sista långsidan och gick mycket starkt in i mål. 12 och 7 visade klockan sista tusen med full fart genom mål. Snabbare spurt än de andra. Och detta är riktigt bra hästar, Prosperus och Vikens här gilt Så att jag säger att han går ner i klass nu, kommer troligtvis att vinna på, på torsdag. Så jag säger att de som lyssnar, ni har en, en bra spel i det här. Ja, klara besked i V5 avdelning 3. Vi vänder blad till V5 avdelning 4. Ett snabblopp som vi kastar bort 80 000 kronor mot vinnaren, Oj. kan man nästan säga. Ja men de, de är värda att få tjäna lite pengar, som bra är som Target Kronos. Target Kronos är ju alltid väldigt intressant. Och Sahara One när den kommer ut på 1600 meter, nu när den är i uppåtform hela tiden. Den är också intressant. och ja Billy Flynn har ändå hittat en vettig uppgift här så att det var ett bra spår fick 2-3-4. alltså? Ja, jag tycker nog att det kan vara dem. Men är Target Kronos lite grann i hur den var 2016 på hösten när han brider skran. Finalen i Eskilstuna så är det klart att den är en mycket klar vinnare. Den slog också det året Anke Lasse i Fyraårsstjärnan i Gävle. Någon någon eh, månad innan det storloppet på, på Eskilstuna. Så att, den har ju högst, absolut högst eh, grundklass. Nu är det bara att den ska vara ordentligt i ordning. Jag har ingen riktig koll på det just nu. Men jag utgår ifrån att nummer fyra, Torget Krono, ska vara favoriten i loppet. Lopp sex, det är V86 första avdelning, femte avdelning på V5. Eh, fem, Bryssel. Vad säger du de om den här hästen? Härlig häst, ser det verkligen bra ut är bra stammad, har ju hela tiden varit eh, 2012 år gångens bästa godpest. Vad blitt, säger det då? Blitt, ja det säger en hel del när, när ett så pass bra stall har en häst som de hela tiden har trott mycket på. Antingen Anledningen att det inte står en siffra framför här, alltså en miljonsiffra framför, beror ju på att han har varit mycket skadad och inte gjort så många starter. 10 starter som treåring, 10 som fyraåring, fem starter bara som femåring. Och nu har hoppas man ju då att han håller ordentligt och då kommer framgångarna. Det är en V75 häst med plus på detta. Oj då! Ja, det är en riktigt bra häst. Titta på den hur den ser ut. Den har ju sett underbar ut hela livet men sen har den stoppats upp oavbrutet på grund av skador och fått långa, långa uppehåll. Ja, det, är, det är en riktigt, riktigt bra häst. Spik? Ja, och i och med det blir det att vi gör så att vi vänder över bladet. För jag menar, den, den, det går inte att diskutera emot den. Nu när den har så bra form, är så lätt in i loppet. Ja, och Peter Ingvist lär ju inte göra bort sig i sulkyn. Så mm. att det är, det är en definitivt en spik i loppet. Ja. V863 delar det sjunde loppet på Åby. Ett lärlingslopp. Vi välkomnar Knutsson Trotting som loppsponsor under 2018 till denna lärlingsserie. Och vinnaren kan titulera sig Knuts Knutsson Rising Star. Det så är så det heter i alla fall. Och det här loppet var högklassigt men rätt så svårlöst. Ja, det finns en hel del luriga grejer här. Din första häst? Ja, det blir ju nummer 10 GL där som kommer från Holland och vann första starten. Då, det, det enda jag har lite problem med är att han satt i spetsen då och lär ha gjort sina bästa lopp i ledningen i Holland. Så att det, är, det är lite lurigt läge för den, men den kan vara så snabb nu och den kanske helt enkelt vill springa. Den, den fick ett stort steg, en liten häst, men den fick ett stort steg när den gick i ledningen på Jägersro senast. Så att jag, jag känner för att det är första hästen, men sen kanske jag inte vågar säga mer än så när jag inte har sett den live på, på det sättet. Och kretsen kring den här hästen det är ju alltså familjen Nanic som ägde Legolas. Och det sa vi i ingressen att det var 34 år sedan Legolas vann Påby senast. Mm. Och enligt ditt goda minne så har de inte vunnit lopp som hästägare sedan dess i alla fall. Nej jag, jag tar inte gift på det, det gör jag inte. Man är... Nej, men det var kul, ja. kul grej i alla fall. Ja det är en kul grej, absolut. Och du har kollat upp just ett utländskt lopparkiv på den här hästen ja. och fick fram en god information. Att den har mött till exempel General Bianco i några starter i Holland som unges där som tre och 4-åring. Och General Bianco såg vi ju hur bra den var den, när den dök upp hos uh, Peter Untersteiner i somras. Den var ju vrålbra bra vann i V75 med flertal gånger. Så att uh, den har i alla fall mött en sån bra häst. Naturligtvis inte slotten men uh, den har mött så pass bra hästar så att uh, den, den är nog man kan nog säga att den är lite lätt in i loppet om han bara får funka bakifrån också. En liten häst, men jag säger att han har ett stort steg och ser väldigt trevlig ut. Du sätter den som ett i alla fall? Ja, jag, jag kan inte tippa emot den när jag har fått fram de här informationerna. Men jag kommer att gardera fri med att den har bakspår. Man, man ska inte vara för öppen på, på hästar från bakspår. Och det, jag är, de, de, de brukar komma sämre till än man vill helt enkelt när de står med bakspå. Men jag säger att det kan vara första Tre Kaiser Håleryd har ju ett bättre rykte än, än Löphuvud så här långt. Ja, det är, det är väl Löphuvud som, det ser ut som det är det som brister när de svänger in på upploppet. Det ser ut som en riktig häst. Ja det gör det, det gör det. Alltså jag och, och några när vi satt där uppe på restaurangen senast i vårat lilla pressrum som vi kallar det här nu. Vi, när vi såg den i ledningen där på AB senast när den blev tvåa, då den, den såg ut som om Peter hade fuskat, han hade barfota på den. Den i stötsa fram som en riktig första gångs barfota häst såg ut. Så vi trodde den synmässigt skulle vinna, sen räknade vi med att någon skulle slå den. Och som tur var hade vi ju våra tankar rätt, för det var väl Vikens Precious som kom och tog den till 15 i Så vi, vi, vi applåderade ju ordentligt och dunkade i restaurangbordet där. Men, men där hade vi lite tur för att kanske eh, håleruds eh, fajteregenskaper tog ju slut 100 kvar ungefär. Mm. Jag tror det var det loppet, vi, vi var i alla fall inne på att det var att det var bar, den såg ut som en, en barfota och det, vi kan inte komma längre hur vi gillar liksom hästens sätt att röra sig. Mm. Vi har 86 5, det är det, 8, det är loppet på Åby. Eh, om du kör det här i badkaret Sören? Och hur, hur ser det ut efter 300-400 meter? Ja det där är ju ja, nummer två, av Madeleine är ju, kommer ju att vara aggressiv och vara runt tätporrarna någonstans. Men eh, det kan ju vara så att Black Snapper har tryckt sig förbi. Det är ju ändå en, en vallack mot ett sto här, så det är möjligt att vi ju inte svarar hundraprocentigt, för han vet ju att Black Snapper också är Klart bra och man har ju en bra draghjälp till upploppet om man släpper till en bra äst. Och Black Snapper leder ju in på upploppet. Sen är ju frågan om, om Arsenal kanske bara blåser förbi för det är väl en kanske en aning en bättre häst. Men... Inkvala till V75 final Arsenal mm. spår 12. Senast var det med ett ledande och tryckte på. Vill man servera han ett sådant upplägg igen inför det som komma skall tror du? Hade jag ägt den så hade jag kört för fullt och vilja vinna loppet. Det är 70 000 här. Så, och nu är den inne i en bra utveckling. Så Jag, jag tror han tål ett sånt lopp och kan gå framåt också näst, till nästa start. Johan kör den också. Det är, nej, han, har, han körde den med galopp där. Ja, och då har han ju ännu, kanske större chans att försöka revanschera. Så. Men Black Snapper är ju så pass bra att han kan vinna på ja. spets. Ja, men det kan han. Ha, och Novell och Madeleine ligger väl runt Outsidersnack där om man ska ha någon ytterligare. Och Store Leonardo är också stark och bra. Så det finns lite att välja på när de, när de bra hästarna, riktigt bra Black Snapper och Arsenal, har de sämsta spåren 8 och 12. Det är ju de sämsta spåren i autostarten. Mm. Lopp 9, V86 avdelning 7. Dagens dubbel avdelning 1. Yamantsoförsök ja, med 125 friska till vinnaren. Och då är ju frågan, vem tar hem de här pengarna? Nej, jag är ju bara, bara nöjd med nummer 11, Sharp Dream, där. så jag säger att den, den kommer att bli min tipsetta. Och, och jag tror att han trycker sig förbi Prima Italia, men den är bra i ledningen så att det kan bli en hård nöt att knäcka. Hur ska Sharp Dream minna? Ja, alltså, den kan vinna på alla sätt. Den är stenhård. Den, den, för att vara ett sto är den riktigt stark och tuff. Så jag tror den tål, tål dödens i andra kurvan. Och sen blir det halvhård hela vägen. Och så är den starkast, 100 kvar. Precis som den var senast på Jägersro. Då den vann på ett riktigt bra sätt. Visserligen 1600 då, men jag har en känsla av att få ett, är inga problem överhuvudtaget. Kan det, det vara en banker? Det kan det vara. Men du, du har utmaningen från Prima Ställa i ledningen. Och du har Juni Hollerud som är, nu står han ju i tredje ledet vilket är ett svårt läge att, att komma fram och attackera ifrån. Men Juni Hollerud är en finfin häst. Jag tycker att det är tre A-hästar, men jag säger, någon måste man göra ha som första häst och då har jag Sharpe Team som första häst. Ja, och med de orden så har vi gått igenom loppen här på hovet. Då är vi framme vid programpunkten GÖR. Ni som vet, ni vet, ni som inte vet. Det är ju att Sören ska lista de tre bästa spelen. Det tredje bästa spelet är ett bra spel. Det näst bästa spelet är ett mycket bra spel. Och det bästa spelet är ett bra spel. Sören, vi börjar bakifrån. Vilket är ett bra spel? Det tredje bästa spelet under Åbys tävlingar. Alltså när det gäller procent. Jag vet inte riktigt hur jag ska bedöma detta. Det är ju egentligen ett görbra spel, Karaväj. Som jag känner det, men jag lägger det som tredje lite försiktigt där ändå. För att jag räknar med att han ger ett hyggligt odds så då ska man inte var, kanske vara för, för uh, offensiv i, i snacket. Men jag, jag tror att han vinner och den går att spika på en v 5 man Så att jag, jag tror att Karava är ett görbra ett ett gör, gör spel helt enkelt. Hur du kallar den, nu, det vet jag inte, vilken rubrik hamnar det på? Det hamnar under Bra, alltså tredje ja, bästa. Det, ja, det, det, är bra, det är ett bra spel. Den, den, den täcker allt vad det gäller bra spel. Ja, lopp fyra, häst nummer fyra. Då man vi ett bra spel, alltså det näst bästa spelet under tävlingsdagen. Och där hittar vi, både med hjärta och hjärna, i lopp två, häst nummer två, Sato. Ja, precis. Jag gillar ju den. och och nu möter han två Jägers hästar Det är lite svårt att bedöma hur spelet blir i loppet, för att de andra två är också riktigt bra. Men vi håller oss till satt. och det kanske blir en skapligt bra odds vi, vi tror att han fortsätter segerdagen. Absolut. Och ett bra spel. Dagens bästa spel på HB. Var tittar England. det, Ja, alltså den som har störst vinstchans är ju Bryssel, för att den har en lätt uppgift här och det verkar inte som någon av de andra är riktigt påställda inför starten. Så att jag, jag tror att Peter Ingves lånare en helt enkelt är vinnare av Björn Goop. Den, den, den kommer att vara riktigt bra närmaste tiden. Så att den, den tror jag bara vinner sitt lopp. Oavsett hur han kör. Ja, då har vi gått igenom GÖR. Vi ska avsluta med att Sören får rekommendera en vinnare till lördagens V75. Det är ju fälles pott, alltså gemensam pott mm -hmm. med Norge. Momarken, den härliga banan nära den svenska gränsen i höjd med åringen. Kör V75. Vi hittar Sörens drag. Tycker du, du tycker det är det bästa spiken till och med inledningsvis i v 75 Nummer åtta, Heartbreaker VS. Jag tycker han var så himla bra. Han har många, många bra prestationer naturligtvis. Men senast visade han stor form. Som tvåa bakom oss, de kro, där kom en kanonspört. Så att det, var, det var riktigt bra. Det, det var en typisk nästa gångare. Jag är inte särskilt rädd för motståndet. Jag tror han vinner. Du singlar i början alltså? Ja, det gör jag. Ja, Sören, vi fortsätter. Vi pratar om vårt Olympiatrav såklart som närmar sig. Vilken häst vill du fylla på din, din drömstartlista med? Du har sagt Propulsion, du har sagt Real Express. Vart vänder vi blicken nu? Ja, vi tar väl den som var fyra i Prydamerik, d'Amérique, Joselyn där som jag är mycket trevlig häst. Den, den vill jag ju gärna se. 2140 meter på Åby, varför ska inte det fungera bra? Den, den vill jag gärna ha med om det går att få med den på något vis. Vilket är det bästa stoet du sett live? Ja, innan Skott vill jag nog påstå. 31 raka inräknat i kriteriet och derbyt i det. Gick sen efter en liten formsvacka. Du, du vet som jag sagt till dig att alla dessa får en formsvacka någon gång. Får en liten platå i sin utveckling. Men eh, när den kommer över den där eller ha, hamnade stabilt på platån så vann den i d'Amérique. Och det, man kommer ju inte längre. Inna skott. Eh, rätt svar från mig. Eller mitt svar. Ja, vi ska avsluta med en liten glad historia från eh, gamla stallbacken här på Åby. Det var en travtränare som tog emot en, en besviken hästägare efter loppet och hans häst hade galopperat och slutat i det slagna fältet. Hästägaren, hästägaren kommer lite i oloken till stallet och travtränaren säger Ja, det var ju synd för det var ju väldigt nära. Och då nära? säger hästägaren. Ja, vi hade nummer tre på vojlocken och nummer två vann ju. Ja, det är mycket bra. My, mycket, mycket, mycket rolig historia. Ja, tack för att ni har lyssnat och välkomna tillbaka till travkött.